Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Lämnar startbilen fältet. En jämn start. Snabbast är två Uncle Topilo, utifrån kommer nummer 6 Yr. Sedan 8 Devs Delilah, 1 Hinifatt. Markförlust från början för 4 Tankerej DK. 2 Uncle Topilo med 6 Yr närmast. Sedan följer 1 Hinifatt och 8 Devs Delilah. Galopp för 11 Gode Solo. 2 Uncle Topilo med nummer 6 Yr i rygg. Tredje häst nummer 1 Hinifatt. Utvändigt är 8 Devs Delilah. Första 500 efter en 11,7. Då är 6 Yr framme utvändigt ledande 2 Uncle Topilo som försvarar ledningen. 2 Uncle Topilo före nummer 6 Yr. Sedan 8 Devs Delilah med 1 Hinifatt på insidan. I andra spår sedan nummer 12 Public Enemy har invändigt nummer 5 Sensei Act. 2 Uncle Topilo med nummer 8 Devs Delilah på utsidan. I andra par nummer 6 Yr och 12 Public Enemy. Sedan är det 1 Hinifatt 10 Valentino. Snabb attack då via tredje spår från 14 Prosper Pine. Varvet efter en 17,2 och vi har ny ledare i nummer 14 Prosper Pine. Före 2 Uncle Topilo, 6 Yr, 8 Devs Delilah. Femte häst 12 Public Enemy som följs av 10 Valentino. Invändigt är 1 Hinifatt. Sedan invändigt nummer 5 Sensei Act. I andra spår 3 Amazing Delight har en rygg nummer 13 Bravard Hornline. Sedan också 9 Magic Mellon. På sista bortre långsidan så är det nummer 14 Prosper Pine med 6 Yr närmast. Följd av 2 Uncle Topilo, 8 Devs Delilah. På gång i tredje spår 13 Bravard Hornline. Drygt 500 meter kvar. Leder gör 14 Prosper Pine. Har på utsidan nummer 6 Yr. Där bakom 2 Uncle Topilo, 8 Devs Delilah. I tredje spår 12 Public Enemy. Har i rygg nummer 13 Bravard Hornline. Invändigt där finns också 10 Valentino. 300 meter kvar, 14 Prosper Pine, 6 Yr via tredje spår, 12 Public Enemy. Där bakom 2 Uncle Topilo och nummer 8 Devs Delilah. Först in på upploppet kommer 14 Prosper Pine. Nummer 14 Prosper Pine med 6 Yr utvändigt. Där bakom finns 2 Uncle Topilo. Vittebanan försöker 12 Public Enemy, men nummer 14 Prosper Pine har säkert grepp om händelserna kort före mål. 14 Prosper Pine. Prosper Pine heter vinnaren i Skandia Transportslopp. Det är André Eklund som tränar och det var Kevin Oskarsson som satt i sulky när Prosper Pine plockar hem årssegen nummer 3. Grattis Kevin! Tusen tack! Du lät dem kivas lite innan du gjorde draget. Ja, precis. Jag hade spår 14 och det var han... Ja, jag skulle köra felfritt att börja med, så det var mest det jag fokuserade med från start. Och det brukar ju bli körning i lärlingsloppet första fem, så jag var inte så stressad från start. Var det en god känsla när du gav dig iväg där? Ja, jag såg in i svängen att de hade börjat ta upp rätt rejält i täten, så jag förstod nästan att det skulle bli sån där kedjereaktion som det vart. Och då tänkte jag, tar de bara upp ännu mer än vad jag trodde, och det gjorde de också. Och då tänkte jag, då kanske jag kan köra fram lite lugnt i dödens, men då, ja, de var inte riktigt med på mitt drag där. Nej, och sen blev det lätt va? Ja, det var hur enkelt som helst. De började smacka på sina hästar i sista svängen, då svarade de in på det, så jag började göra så mycket. Vad säger de? Prosper Pine, annan känslan? Det var jättefin, så det var inga problem alls under vägen. Så det, ja, idag var jättefin. Bra, grattis. Tack. Kevin Oskarsson fixar segern med André Eklund, tränade Prosper Pine i Skandia Transportslopp. Det är ju så här också att vi har tre lopp kvar ikväll, men vi närmar oss också matchstart mellan Danmark och Sverige. 8:45 är det dags. Och vi sänder förstås matchen här på Jägersro ikväll i TT-baren. Så sänder vi matchen och givetvis håller TT-baren öppet också resten av kvällen. Men som sagt, tre spännande lopp innan det blir spännande i Köpenhamn.